Måste säga, schysst kärra du har, Padda. Åh, hej chefen. Ja, jag gillar den verkligen. Du har alltså den med fyra? Modellen med fem däck, säger jag, va? Det är faktiskt sex, om man räknar det här. Fin. Väldigt fin. Jag visste inte att du tyckte om bilar, chefen. Inte? Jo. Väldigt stort bil, fan jag. Stort. Jaha. Vill du åka en tur? Jag har picknick. Ja, jag vet inte. Får jag köra? Ja, varför inte? Men då så. Wow! Va? Får jag? För all del. Förlåt, lite ringrostig. Det går ju bra det här, vässelchefen. Visst är jag vacker. Du kan skatta dig lycklig, Padda. Jag börjar bli hungrig. Vad säger som att hitta en plats för vår picknick, chefen? Visst. Det här passar väl? Snabb parkering. Jag har gillat. Men tror du inte att vi kan hitta något bättre? Ja, men det är fint och skuggigt. Du kan väl kliva ur bilen och se efter ordentligt, Padda. Så väntar jag här. Ja, okej. Men kör inte iväg utan mig nu bara. Haha! Hoppa ut nu, Padda. Ska bli gott med lite picknick. Mums, mums. Nej, det här duger inte. Det är för mycket skugga. Kom igen, vi hittar ett soligare ställe. Framåt nu. Vad sägs om det här då, Padda? Ingen skugga alls. Ja, det här var bättre, chefen. Gå se omkring, Padda. För säkerhets skull. Jag står kvar här. Vad nu? Allt gräs här på ängen framkallar hösnuva. Låt mig gissa. Framåt.